Nu, fast nu filmar jag också. Jaha, vad du? Ja, det får du väl. Ja, fast du har inte... Åh, vad fint att ha! Så. Nu måste vi läsa här, hallå? Nu ska vi se, vad står det här? Där står det ingenting. Det står inte vad man ska göra. Räcker till 500 liter blyfri bensin. Hur mycket? 500 milliliter. Så det är en milliliter per liter. Kan det stämma? Ska vi ha 5 milliliter? Ja. Det börjar då. Hoppas det inte kom någon. Tut ut. Japp, det kommer. Hallå. Hilfe. Ja, det blev ljus där nere. Ja. Ja, har du lust då? Det borde vara 500. Du har inte 5 milliliter. Vad är bäst att ta för mycket eller för lite? Ja, jag vet inte. Men jag har flera. Vi kan kolla om vi har något som är helt tom. Har du en ficklampa? Men vad fan? Jag kanske det står. Tanka bilen. Vänta nu. Jaha. Så 20 liter är det där alltså. Då gör vi så här. Och det antal, och du ska ta kapsylen först. Så då ska, men då ska du ha under 20 liter. Ja, ska vi ha. Ja, sådär. Så. Inte mer som var det. Fan, vilken fiffig manik. Hoppas det var så. Jag hoppas det inte kommer en varulv här hemma. Det var jobbigt. Det är illa. Det är det har liksom torkat ut på vägen ner. Jups. Man ska ju inte skölja ner dem. Tryck lite till då, så det kommer ju... Ja, en liten slapp. Det är lördag. Då ska man jucka runt det så det kan blandas. Tänker du sitta vaken nu och filma? Jag kan inte filma om jag kan ha. Läskigt, om du rycker på varor, då är jag som ska. Men vad fan? Ska jag rycka på den här sidan också då? Ja, det är ju... Vänta, jag kommer säga det riktigt. Nej, han ska vakna till liv. Han ska vakna till liv! Ja! Vet du grabbar, 5 liter? Det är jävligt att jag känner att taket inte sitter precis här. Ja, nej, jag vet. Vi blockar ju av det. Ja, av någon jävla anledning. 3 gånger typ. Så fint. Åker vi igen nu? Ja, nej! Ja men gubbar, vad är planen? Vänta, vad fan är planen gubbar? Jag ska starta bilen. Jo men innan du gör det, så innan vi slutar den lilla bensin. Vi tar oss tillbaka till stugan eller? Ja. Sen är det godnatt. Nu åker vi inte så här. Nu kommer vi få fan. Ja, jo. Är det någon som har en extra 5 liters dunk till över? Du har ingen större dunk borta ute där vi. Hade inte du en till 5 liters dunk? Fan, vi hade 2 förut. Ja men, nu grabbar, nu är det. Ja, vänta. Ja, tack för att du väntar. Han har precis genomfört avsluten, eller uppsluten strid. Kopplandningen får rulla bakåt. Så det är på backen, så där är bilen bara. Ge gas. Gasa. Nu ser man ingenting här. Gasa gott. Ja. Basen klar. Ja, det är bara kör. Framåt. Säg det då. Hallå gubbar. Hur fan är läget? Det som händer med den här, det är... Håll du koll bak. Ja, det är 4 zombies som 2 år. Ja, men vad fan. Bakar höger. Ja, stopp. Jag stänger där. Kan du stänga dörren, va? Och det värsta är att han filmar. Ja, har du gjort det på det här sen? Vi har ju faktiskt en kanal. Det lägger du på Facebook. Men har du koll bakåt? Nej, han sitter ju så här. Nej, men varför? Ja, halt. Framåt. Vänster. Nej! Vänster. Vänster. Nej, men vad fan? Bakåt. Ja. Bakåt, ja. Bakåt. Nej, men. Bakåt. Okej, nu bakåt. Nej, men vad fan, det var stoppat torsgrabbar. Jag har ju ingen bensin. Jag tankade i januari, så det är klart det kommer att det nu i slutet på augusti. Nu är det låga varmt, håller du bra på det? Va?
Alltså det är ju frihjulsdag, det här kör ju man. Jag gör ju ingenting där. Fan vad kul det var. Det är synd för hon går ju fint nu. Ja, jag vet. Uppenbarligen var det ju bara bensinen. Men det är det som är intressant, hur fan du skulle kunna få den bilen iväg och tanka nu. Nu? Ja, men alltså, för nu när du kör tillbaks, då finns det ju inte en snöbollschans i helvete att du skulle kunna komma till tankstationen. Nej. Nu. Så då är det ju typ köra 8 vänder med din 5 liters dunk. Nej, jag kan inte. Får du åka och köpa en 20 liter dunk? Vi har ju en sån här 50 liter dunk. Ja. Vad är den då? Jag vet inte. Det är kanske en sån man bör ha i bilen. Va? Det kanske är en sån man bör ha i bilen. Oh, ja! Det där är det bara. Det var handtaget här. Ja, det håller jag hårt som i helvete. Fast det är ju ett handtag du sagt om, utan det är det som stöttade bilen. Ta bort en sån. Oj. Det håller väl på vägen. Ja. Vägen. Det var lite kul. Alltså det här är inte svårt. Vad händer nu liksom? Jag står och släcker som ett händer på en zombie där redan. Ja. Men det är lugnt, jag har lås på dörren. Nej, det har jag inte. Har du tillstånd då? Ja, jag har ju torkare. Det är lite skumpigt men vad fan. Ja. Det fan är det som har ställt öl där? Min andra öl. Och kolla, bromsen funkar. Ja, det är bra. Ja, och med tanken eller så vi gör det heller. Ja, jag vet inte. Vad tycker ni? Det blir i alla fall flytta över tankdunken till en annan bil. Den gör den ingen nytta i alla fall. Häll i öl i den. Så ställer du den ut på OK. Kan man åka med öl i tanken? Ja, nej. Jag får glömma att det är tanken som räknas. Ja. Tanka stort är bra. Tanka billigt. Men ja, nej. Vill ni också köra det?